Anton tycker att det är sist skrot i bilmärket jag ska bo. Åtminstone så är ingen av dem lika skrotiga som dessa. Och jag ska få svar på en fråga. Nej, i alla fall ska jag få svar på den. Här har vi en spark. Och den är trög, jobbig och omodern. Så därför har vi konstruerat en jordfräsleder som är trögare, jobbigare och omodernare. Den är väl inte trögare, den är väl trög i förhållande till vad den har för motor. Men framförallt så är den roligare. Det är den. Anyways, innan vi tar ut och kör så måste vi fixa lite saker som har gått sönder när vi har varit ute och kört förr. Jo. Det plöjer hylsatsen. Om någon tar bort skyddet där. Ja. Alltså, problemet vi har nu är att den här kopplingsarmen på någon vänster tar i någonting här så att det slår gnistor och gnistor är inte kul. Nej. Jag tycker att gnistor är kul. Vi kan slå gnistor på dig och se om ifall det är kul. Jag tycker istället att vi tar bort den där armen eller spänner fast den eller något. Okay. Så kan det inte slå gnistor. A few inches later. Vad ska vi få att köra nu då? Värtsilla. Nej. Jag tycker vi får ha ditåt, för ditåt är det asfalt. Ditåt är en väldigt bra idé. Sen vi får till skolan, vart ska vi få sen? Tillbaks. Mycket problem tror man att folk har om man kör på den där cykelvängen som går där förbi skolan ditåt. Tror vi att den är obar? Jag vet inte. Det kör bilar där. Det kör inte bilar där. Alltså inte på cykelvägen men... Nej, men var ska vi sen? För vi har antingen bilväg eller bilväg. Ja, ditåt. Ja. Alltså Långnäsvägen tror jag obar. Men där då måste vi samsas med bilar. Ja. Bilar måste samsas med oss. Ja. Det tror jag kan vara ett problem för den där kan vara typ en meter åt random håll. Alltså bilarna får ju väl själv om de kör om. Och de möter så vi har sån här pinna här. Så har vi sån här kedjor där och så har vi sån där vikta där. Och så har vi också den här. Ja. Men vi ska i alla fall ha den dit och börja med. Vi börjar med att ta den dit. Nu ska vara andra vägen. Kom in till den viktiga punkten som vi vill demonstrera att alla trinösiga personer, 5 idioter och 100 okända personer som ser på det här. Ja, och alla tuvar som kommer fel den. Ja. Anyways. Vad gör du? Ja. Sådär. Det viktiga när man kopplar in gasen, det är inte att tomgången funkar, utan det är att fullgas funkar. Någon gasar. Är du färd? Ja. Ja. Ja, innan vi far ut på vägen så har vi på den till körsutrustning. Eftersom vi inte hade tillräckligt med körsutrustning för 3 personer så delar vi för utrustning på 1 person. Jo. Så. Hur ska någon här köra?
är bäst. Nu får vi tillbaka till garagen sen och kolla hur bra smaklöka Wilhelm har. Nu har jag satt för en fråga som vi ska få svar på vetenskapligt. Han, det är ingen som bryr sig om det de är. Jaja, i alla fall ska vi få svar på den nu. Då, vad är det för fråga då? Om du mjölkar smakar konstigt i skolan beror på att det är den här rutten eller att det är blåmjölk istället för fettfri mjölk. Men det är ju blåmjölk såklart. Eftersom Wilhelm är den enda som tycker det så ska vi testa det nu med att han får smak på olika sorters mjölk. Ja, och det ska jag bära fram nu. Det här är då Wilhelms mjölktest och han ska dricka ur varenda glas, förutom kanske vattenglaset. Beror på hur idiotiskt det är. Jag tror det här var blåmjölk. Okej. Okay. Eller är det för... Nej, det är rödmjölk. Du måste vara lite bredare på det. Var det den? Ja. Där. Fick på din hand. Så. Så var det nästa. Nej, det är två steg. Nej. Vad var det? Vad var det där för någonting? Jag skrattar så blåsigt i ansiktet. Jag vet inte vad jag är. Kan ni ge mig i saken någonting? Ja, ja. Så, nästa. Det här är inte alls bra, så jag vet inte om du har rätt eller fel. Däremot tror jag fast att det var blommor som vi fattar kameramannen rätt. Det där smakar... Det känns det som till mjölk blandat med mjöl. Jag tror det är mjölk blandat med mjöl. Jag säger så mycket för att det är gult. Det är smör! Ja. Vad var det där? Det var... Vattenkonsistens. Nu får ni ta den där. Vad har det här för någonting? Det här är fettfri. Ja. Dricker du upp allt? Ja. Du kan inte fatta att det kan faktiskt vara fettfri. Men det är väl färgkodat? Ja, men du kan ju inte mata det igen. Nu ska jag väl göra det. Jag har redan konstaterat att det är fettfri. För om du konstaterar att någonting annat är fettfri. Det där är den mest rutna mjölken. Var det den jag håller i nu? Nej, den du drack upp. Ska jag tro på det? Nä. Jag har inte... Var det den grädde? Eller var det... Jag har en känsla av att vi borde ha... Nej, det här är blåmjölk. Eller var det den blåmjölk? Var det jag vet inte, jag tycker att kameramannen borde ha sagt åt oss vad det var innan vi började vara. Det här är blåmjölk. Jaha. Jaha. Så den, då var den där första antagligen för rödmjölk. Surt. Alltså det finns två saker det kan vara. Någon sorts limsa. Läskedryck. Då finns det fyra saker det kan vara. Det är gott så då är det antagligen någon form av koladryck.
Ja, då finns det två saker jag kan vara. Men det är varken Pepsi eller Coca-Cola, det är någon fuskvariant. Vad brukar natten dräck? Men shesh! Jag skulle dra upp allt. Gjorde jag det? Nästan. Vad var det där? Ingen aning. Aha. Okej, det där var allt. Ja, vad var det nu för någonting som gör? Men nu tillbaka till att köra jordfräsleende. Den ser ganska bra ut. Ja. Jag tror nog vi klarar att möta en bil. Kanske inte någon kommer en lastbil. Vilken har vanliga? Ja, det märker jag. Vi ska bygga något stopp så att vi kan vandra ut helt ut åt sidorna. Ja. Så typ vi får någon flat igen där och där. Jag ska bara sätta en svetspump. Det är någonting lite större. Det är bara att gå och hålla på en bult. Ja. Anyways. Vi ska ta asfalt. Ja. Vi ska ta inte asfalt. Ja. Men ska vi ta långrensvägen genom bostadsområdet? Och sen cykelvägen tillbaka. Alltså, det var kul.
verkar det bara stå på nappen.
Bakste garaget. Vad gör du här? Idag så ska vi reviva två elbilar. En ganska nice och en ganska onajs. Åtminstone så är ingen av dem lika språtiga som Tesla. Det är en bra sak. I alla fall så är det Rivian R1T och Polestar 3. Vilken ska vi börja med? Jag tycker vi kan ta dem i den nyligen uppräknade ordningen så blir det logiskt. Eftersom tar vi den andra ordningen så slutar vi med den najsigare. Nå ja, det kan vi göra. Där är Polestar 3. Ja. Den har väl släppt med Volvo. Ja, det är väl det, ja. Det kan bra hända. Alltså, jag tror jag har fel. Men jag har någonstans fått för mig att Polestar tillverkar motorer åt Volvo. Sen tycker jag att hej, vi ska tillverka egna bilar. För vi är så bra på det med motorer. Vi ska tillverka de bilar som inte har motorer. I alla fall är de svenska. Ja, ja. Och det har de med Volvo, ja. Och där sitter en gubbe. Ja, det sitter en gubbe i den där. Det finns fler bilder. Men vad ser den där ut som? Den ser ut som en Chevrolet pickup från 50-talet. Blandat med en BMW SUV. Blandat med en... Men kanske, jag har en 2x4 med också. 2x4? Ja. Var det en planta? Ja. Jaha. 5500 för moderna typer. Ja. Och den är en brittisk. Registrerade. Ja, det är det. Jaha. Det är samma bil som du på förra bilden då. Nej. Ja, jo. Men det är också registrerad i en av den här ratten på vänster sidan. Det är det så. Ja, det är det. Ja, men som står i GB där. Och det är en Europa-plåt. Det är ganska intressant. Ja, för det existerar väl inte när Storbritannien var i EU. Nej, absolut inte. Mm. Men... Va? Är dörren så där lågt ner, dörren så där högt upp, är allt det där dörren? Jag tror det där dörren. Dina dörrhandtagen tror jag är likadant som på Tesla, att de fryser. Ja, den är mot slutan. Ja, det är väldigt smart. Jag ska säga att den kommer isbark på. Det är väldigt smart gjort av ett svenskt. Ja, det är ju smart. Men det var väl samma firma som satt en motor med noll kallstartegenskaper i en svensk traktor. Volvo? Ja. Men traktorn som vi hade här förra avsnittet. Ja, men det är bara för att den packades motor. Ja, exakt. De var ju helt geniala på dieselmotorer. Och så skapade de en packing som är så det kastade egenskaper istället. Ja. Jag har väl till och med en bild till. Jo. Där är det också en gubbe i. Ja, men där är den helt så konstigt att den står på en väg. Men det här är inte likadana dörrar. Nej. Okay. Det är en annan modell, se på fönstren och längst bak också. Nej, det var nog likadana. Men... Har en annan spoiler, som man kallar det. Jo, den har någon annan vinge, så har den andra nederkant av dörrarna. Jo. Jag går tillbaka till förra bilden. Jag tror den är högre bak också, kanske. Jag tror det är den här som allt annat är högre på. Jag får inte vilja se säkerhetsbälten. Och gula bromsar. Gula bromsar har satt att det ser fancyt ut. Men säkerhetsbältena? Ja. Jag hade inte råd med säkerhetsbälten så blir det spännande. Ja. Det spenderar för mycket på bilen. Ja. Det är fyrhjulsdrivet som det är såna elbilar. Ja. Det brukar vara. Ja. Nu har en motor per axel. Alltså ja. Två motorer. 480-910 Nm tork. Ja. Vad sa du? 480? Ja. Nej, 840. Det är lite kylmast, det vet jag. 489 i 520 hästkrafter. Ja. Och påstår att den kan köra 610 km. Ja. Men i verkligheten, i alla fall svenska förhållanden, så är det väl mer typ 400. Mer typ 4. Kostar 100 000. Det är ganska dyrt. Det är ganska dyrt, ja. En konsertbåt på jul. Ja. Är vi klara med den här nu? Ja, det är kvadrat 2,2 ton. Det är nog ganska mycket för en elbil. Ja, och går i 210. Ja. Det är nog ganska normalt för en elbil. Så är vi klara med den här nu? Det tycker jag nästan. Okej, okay, då får du byt bil. Ja, här jag tycker du kan luta dig bak också att det ser någonting. Här är vi en R1T. Jo. Det finns en R1S också som är internt pickup. Ja. Nice. Det är väl det så. Ja. Det grejer man gör är väl att vi har en massa förvaring överallt. Jo.
Ja, väldigt, väldigt praktisk. Jo. Ja, tills man börjar tanka. Och jag tycker allt förutom fronten ser snyggt ut. Jag tycker fronten är helt okej. Alltså den är bättre än på Rivian, den där andra, inte Rivian utan Polestar. Ja. Mycket bättre än Cybertruck. Ja, ja. Men jag tycker att sådana här biltillverkare, att vi skulle kunna komma på det här med att ha... Det finns ju både elbilar där man får till tankstationen så byter man hela batteripaketet. Så finns det sådana där man får till tankstationen och står och laddar i 2 timmar. Ja. Mm. Jag tycker att vi skulle kunna bygga någon som har både och. Ja. Så om man då kommer då till en tankstation som är specifikt för den märket, så får man bara byta batterier. Och så får man få vidare direkt. Men man kan också få till en vanlig elbilslandstation och ladda den i 2 timmar. Mm, den här boxerfesten. Mm. Ja, det var bra ju. Egentligen, alla bilar ska borde ha fasta boxerfesten. För när man kör till diga så kommer man med sin terrängbil eller traktor. Ja. Som kan, man kan dra upp den. Ja. Men de har tappat bort den där saken som man ska skruva in i ramen så att man kan dra nå. Ja. Man kan bara dra bakåt och den slipper in plats bakåt. Ja. Jag tycker det var väldigt snåla däck också. Nå ja. Ja, men Tesla har ju bara 205. Den där har han. Ja, den där har också, tror jag, det handtag som sitter hit och till dörren. Jag vet inte. Jag tycker det ser mer ut som en Austin Miller. Ja, nu kan det vara ett ordentligt handtag. Jag tror nästan det. Ja. Ja. Som på en, jag tror det är Austin Miller, men likadant som på en nyare Range Rover Classic. Eller sen så är det bara, eller sådana som ska tryckas ut, men som vi inte har. Eller som är uttryckning där du hette i bilderna. Men det är också lite om den här säljsignalen i USA. Alltså måste den välkomna hit någon gång. Men det, den är så ny ändå så de har inte expanderat så. Ja, det är ju ganska gammal. Jaha. Men det finns väl... Någon är ny för det? R2. R2? Ska inte bara komma med R1S först? Ja, den tror jag finns. Finns den? Jag tror det. Men det har någon ny modell i alla fall. I alla fall har du specs för den. Antagligen, jag har ju ett manus framför mig. Ja, innan du började komma där så har väl, du har ju flaken här bak. Ja. Så har du bara under baksätet så har du bara något. Ja, det är där. Ja. Nej, inte där, utan under baksätet. Ja, vi har en lucka där som går igenom. Ja, så har du ju där har man några saker. Där framme är det bagage. Ja. Under golvet i framsätet får du också här. Sen vet jag inte om du har något. I karossen på sidan av flaka, för där ser det ut att vara jättemycket luft. Jo, de ser ganska breda ut. Ja, ja mm. Men har du specs för den? Ja, den har 4-hjulsdrivet hos oss. Ja. Mm. Den här har istället för 2-4 motorer, en per hjul. Ja, mm. Så den här är inte någon differential eller något? Nej, mm. 835 hästkrafter. Ja. Och 1231 Nm tork. Ja. 355 till 645 km räckvidd. Ja, men jag tror att det lägsta blir ännu lägre. För den finns några olika stora batterier. Så du har kollat på Wikipedia. Jag skrev manus. Så du har väl minst 118 kWh. Och den stod där då en i Vivian så kan den köra 375 km. Ja. Men då var det någon som hade varit och testa igen. Med 129 kWh timmars batteri. Så man testade var den gick och den gick 355. Ja. Så då borde ju en med 318 kWh, nu kan jag ju ha kommit ihåg siffrorna fel, men med det mindre batteripaketet så borde ju gå kortare verkliga livet. Ja. men jag tog nog den lägsta siffran jag hittade där bara. Ja. Ja, den startade från 70 000. Den är ganska billigt. Ja, den är en helt ny bil billigare än en Polestar. Ja, och typ 6 gamla bilar billigare. Ja, den går bra 4,99 ton. Det är ganska mycket. Ja, det är hyggligt. Jag skulle säga, en vanlig bil, terrängbil i USA, ja, har en klass 3 dragkrok, alltså det där fyrkantsröret som man trycker in vad man vill dra ner i. Ja. Och det här är klass 5. Och det innebär för folk som inte kan att den är större. Jaha. Ja. Fast den där ser inte ut att ha en bra krok. Den är bara för man luckar någon bär bara någonstans. Ja, åh. För den har som nya defender kan ha. Nej, den kommer väl ner
ut neråt som för en vanlig modern bil. Men då det är ett sånt där fyrkantrör så måste det komma upp. Ja, ja. Och då går det 180, vilket jag tycker är väldigt ganska trögt. Ja, men om man tänker i det räcken går det 190. Ja. Nej, det ser ut.